Dags för dag 3 med lunch från Mathems matkasse. Och idag står det pasta med grönsaker, örter och färskost. Här är lite av innehållet. Det är fusilli bucati, vi har gesella, vi har schalottenlök, morötter, zucchini, aubergine, tomat, paprika, soltorkade tomater, tomatpuré och sen sallad och bland annat. Då sätter jag igång. Nu ska jag blanda 6 hackade soltorkade tomater i någon oljesås. Sen har vi en matsked tomatpuré, 2 deciliter gesella, lite socker och lite salt. Och allt detta ska vi röra om nu. Nu har jag hackat eller skivat paprikorna, zucchinin, schalottenlök och vitlök som jag har på stekpannan. Vi skippade auberginen i och med att sambon inte är så förtjust i det. Och pastan är på kokning. In de stekta schalottenlöken, paprikan, zucchinin, kryddat med timjan och lite salt och svartpeppar. Och nu ska färskosten blandas in. Och det var den som hade då gesella och soltorkade tomater och så vidare. Så nu ska allt blandas. Nu är det klart, så nu ska vi hugga in. Det doftar fantastiskt gott.